Välkomna tillbaka till en ny liten vlogg. Idag får ni hänga med mig först på kontoret och sen så ska vi åka till stallet. Jag försöker vara på kontoret runt typ 7:30 som senast nu för tiden. Bara för att kunna komma hem lite tidigare och kunna åka till stallet en timme tidigare. Även om det bara är en timme så tycker jag att det gör väldigt mycket att komma hem vid 8 istället för typ 9. Vårt kontor ligger så himla mysigt mitt i Vasastan. Man kan liksom kolla ner på alla som åker till jobbet och sådär. Ja, supermysigt. Också väldigt skönt att börja dagen när det är tomt på kontoret. Jag har ju av någon anledning matchat min dröja med min proteinshake som jag alltid har med mig ifall jag blir hungrig. Men sen gick jag och hämtade lite riktig frukost från vårt kök. Och ja, nu åker vi till stallet tycker jag. Jag passar Sonja idag, det är ju familjens hund, men hon är med mig på torsdagar och fredagar. Och hon tycker verkligen om att göra kraften. Alltså hon älskar att äta pellets. Och det är verkligen kraftpellets som hon tycker är den allra bästa. Jag har också hand om Kallio idag. Som är min gamla häst. Men nu mer min mammas häst. Så jag gjorde också hans kraft. Och Sonja fick ju då smaka lite såklart. Sen så gör jag Elis betfår och hon får betfår, lite kraft och salt bara för att hon ska få i sig allting. Och sen precis innan jag ska ge henne det här så får hon lite biotin också. Sen mockade jag, fyllde vatten och sen gick jag och hämtade hästarna. Det har ju varit väldigt konstigt väder nu för tiden. Alltså det är regn, sol, så att flugorna är fruktansvärda så att hästarna vill verkligen gå in när man hämtar dem. Det är lite jobbigt men det är så här i augusti. För typ 2 veckor sedan så råkade Elise sparka mig i ansiktet för att hon sparkade efter en fluga. Gud, jag ska inte skratta men det gick bra. Jag fick bara ett spräckt ögonbryn men det gick bra. Sen så tänkte jag ta och rida henne. Så jag tog henne till spolspiltan och hon hade ju då rullat sig såklart. Alltså på ena sidan här är hon jättefin men på den här sidan, jag ska visa er alldeles snart hur hon ser ut. Det var verkligen lerinpackning och ja, det, jag kände bara, orkar inte. Men det är ju så det, de rullar ju sig också för att undvika flugorna och sådär så det förstår man ju. Men ja, hon var verkligen smutsig. Så det var bara att börja spola benen och även om jag ska rida så försöker jag att spola av benen så att det inte är massa grus och smuts när man ska ha benskydden. Och sen så torkar jag liksom av med en handduk istället. Så ja, är hon också lite fräschare. Jag tycker det är så tråkigt att rida när de är så smutsiga om benen. Man vill ändå att de ska vara rena och fräscha när man ska rida liksom. Sen så tog jag henne till den andra skötselplatsen där vi har solariet och det. Och då var det egentligen bara att börja och rykta. Jag var nog mer smutsig efter det här än vad hon var. Men jag fick ett väldigt bra tips av en följare på TikTok. Och det var att man skulle blöta ryktskrapan för att få bort dammet som bara la sig ovanpå. Så jag har provat det några gånger och jag tycker verkligen att det funkar så himla bra. Så att den personen som gav mig det tipset, tack. Det är verkligen ett simpelt tips men så himla smart. Och jag fortsatte att rykta. Jag tror att jag ryktade i typ 20 minuter. Alltså bara för att få henne liksom lagom fräsch. Och sen var det lite trevligt. Det kom lite folk som gav mig sällskap i stallet. Så jag kunde snacka med dem. Och väldigt mysigt. Och det var dessutom en jättehärlig augusti dag. Så att jag fick massa härlig energi. Och jättemysigt var det. Alltså, Elise hon gillar verkligen inte man borstar henne i ansiktet med den här stora borsten, men det fick vara så. Sen fick hon lite godis bara för att hon var duktig. Och kretshovarna måste man alltid göra. Gud, vad ska jag säga om kretshovarna? Men jag tycker bara att det är kul typ att hon står med huvudet liksom i backen och så tänker man ibland att de bara är osmidiga och så kan de göra så. jag vet inte. De är lite roliga hästarna. Sen gick jag och hämtade utrustningen, min sadel, det blev inte jättebra vinkel här kanske, men Och sen så började jag sadla. Och det här är ju mitt schabrak från Horse Online, det är ett Equiline schabrak. Och det är ju de här Equiline Octagon tror jag de heter, jag tycker de är superbra. De har liksom väldigt bra längd också så att de inte
man kan ändå liksom få massa plats på själva framsidan, eller fram till på sadeln och även lite bak till så att det inte blir massa skav. Sen tog jag på mina stövlar och de här, det var glada att ni inte såg hur smutsiga de här var. Alltså jag måste verkligen putsa dem. Jag är så dålig på att putsa stövlar. Sen tog jag på mig hjälmen och mitt hår är så långt nu för tiden så jag kan inte ens, orkar inte ens stoppa in det i hjälmen så det får se ut så här. Men jag tycker typ inte att det är så fult egentligen att rida med håret utsläppt eller liksom i en tofs. Jag vet inte varför alla säger att det är fult, men visst på tävling kan man ju sätta upp håret, men annars så tycker jag att det är liksom skitsamma. Sen så tränsade jag och Elise, hon, när man tränsar henne då ska det gå fort liksom. Då är det på med tränset sen ut. Hon är väldigt rolig med det, hon har liksom alltid varit sån. Jag tycker hon är väldigt söt. Men ja, sen så tycker jag det här var lite kul för jag stod och pratade med en tjej i stallet angående de här. Jag la ut ett tips på Instagram om att jag tvättar hästarna med skrubbhandskar istället för, eller peelinghandskar istället för svamp. Och hon tyckte att det var en så bra idé och sa att det var bara kul. Jag såg så himla glad ut. Sen så red vi ut och ja, som ni ser, det var en otrolig eftermiddag. Solen sken och det var så här lagom varmt. Och så var det bara jag och Elise. Alltså det var så himla mysigt. Och ja, mycket D-vitamin idag fick jag.